Då är vi återigen tillbaka med travmagasinet här på klart.com med mig Oliver Bergman och Niklas Robersson. Vi behöver inga presentationer numera, Robusson. vi bara Nä. kör på. väl? Vi bara kör på. Ja. Vi bara kör på. Det är Bergs... som hela helan och Halvan. <laughs> behöver <inget>. Vi behöver ingenting. Vi bara kollar av oss en Vi är så bekväma i den här positionen. <laughs> Två och Halvan är det i för sig. <laughs> ja. Men så är det när man har vind i seglen. Då gäller det att blåsa med. Nej, men vi har haft väldigt mycket vinnare, både på V86 och V75. Nu ska vi bara få in den där tiomiljonersvinsten med det. Jag tror den är lurad bakom hörnet. Kanske kommer idag. Ja, vad passar bättre än att ta den jackpot omgång. gång? Det är sju extra miljoner den här veckan och det är även jackpot på V75. Så det är en kul spelvecka för oss på travmagasinet här på Klart. Andelarna ligger ju öppna och uppe på Ja, på rekat.com och, och även på butik, under butiksandelar på atg.se. Så att, eh, in och tjacka en andel där om man är sugen. Eh, och är man inte det utan bara vill använda det här magasinet som egna tankar och idéer för att skapa ett eget system så är det bara roligt att vi kan hjälpa till och, och spetsa era system ytterligare. Så att eh, ja, Bergsåker-Solvalla, det är väl inga barn som behöver någon presentation heller. Solvalla huvudstadsbanan, alltid fina lopp och eh, hög kvalitet. Och på Bergsåker har vi duellen med Vejesten bergan numera. Och ja, det är alltid spännande när de två kör mot varandra i loppet där uppe. Mycket, mycket spännande. Fördel vejesten för dagen. Så jag kan lova dig att Berg jobbar dygnet runt för detta. Han kommer nog med en breda med nu. Så det är ja. en rolig duell. Det man får tänka på... Det är ju fortfarande kallt och konstigt väder, så, så man får ju ha lite in i sista sekund vad det gäller väderförhållanden. Precis, det får man verkligen ha. Uh, ja, men vi behöver inte nämna något om förra veckan, här, utan vi går rakt på sak. Jackpott, Bergshockey, Solvalla, V861. Uh, ja, jag tyckte det här var ett lite spännande lopp på förhand faktiskt. För jag, uh, ja, det känns som att det är många hästar som kan vinna, men jag har faktiskt en ganska bra vinnare i det här loppet. Eh, samma här. Jag tror inte på favoriten, Garantol. Jag tycker den inte har visat Något form på länge. Den får visa det först. Då får ett svårt skyndespår över 1600. Det blir hängandes kanske lite. Min vän, vinnare är nog från start till mål nummer fem, Katalonien. Ja, tacka tacka säger vi då, för tack det är också den. min vinnare i det här programmet. Några <laughs> ja, många, redan många, redan många redan <laughs> kommentarer kring det där, men, tack, tack. men det, det får vi gå vidare. Eh, Problemet är, jag ser bara ett problem med det här, för jag har också som där att Katalonien tar ledningen och den är blixtsnabb från stat och kort distans är en fördel och så vidare. Men det är ju just den där duellen mellan Robert Berg och Wejersten. Man har ju sett så många gånger att Robert Berg bara sänder fram och bara ja, gör allt för att köra mot, mot just Wejersten. Och då skulle ju det här kunna öppna upp sig, det här loppet. Det är det enda lilla riskmomentet jag ser. För Grant Hall, då, som Robert Berg kör, den, den är ju mer stark och rejäl och ska ju köras offensivt i lopp. Så att eh, få Bahota runt om. Ja. Men, men, så det är ju det som... Och, och det kan man liksom inte veta på förhand, för det känns som att Robert Berg bestämmer sig liksom på sekunderna bilen släpper om ja. vad han ska göra i loppet, eller om han sunar till. Eller <laughs> Nej, men det, han, han går på feeling hur hästen känns för dagen. Och eh, det är ju för härligt, de där duellerna liksom. Eh, två topptränare och det är ju flera sådana dueller i alla lopp och det är sånt vi vill se. Det tråkigaste som finns är i 18 första varvet och alla sprider sista tre. Ja, så det kan ju öppna upp loppet och det var det jag ville komma till lite. Ja, det kan du göra. Och då ska jag lyfta fram en skräll här då och då lyfter jag fram eh, nummer sex. Eh, Säger man så? Elstein? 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 Elstein. Jo, det, här är hä <laughs> det här är en speedy häst som, som alltså inte är helt att lita på i grunden, men men den har bra grundkraft för klassen och skulle det då bli högt tempo så är det här en speedy individ som absolut ska, inte ska de chaleras till, vad är nu, 6 eh, 4 till och med har den gått ner, är den på just nu, så att, eh, ja, 4 procent är underspelat på den. Eh, jag vet inte om du vill lyfta fram något annat. Ja, jag vill lyfta fram också. Jag tänkte säga en skräll, men jag ser att den är 27 procent. <laughs> men nummer ett, Firefoot, är ju en ja. med hög kapacitet. Man ju sex lopp förra året, Kommer ut nu efter en vinterträning. Den tror jag Berglund har riktig ordning på, så den måste med. Om ja, jag säger då, när vi plockar så många streck, du vill se att Garant Hall fungerar en gång, men kommer den med ändå på fyra, fem streck, eller hur tänker du kring det? Eh, jag, tackar, jag tackar, tackar om du gör den analysen. <laughs> ja Det får vi avvakta med, men det är som sagt barfota runt om. Det ska bli intressant att ja, se, i alla fall hästen för det är en häst med hög kapacitet. Utöver lite fel distans här såklart, men... men ja, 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 ja. Det känns som den blir hängande i spåren och att det räcker inte denna gången. Men det är ju egentligen bästa hästen i grunden. Mm, ja, spännande. Vi hoppar vidare till V86.2. Tillbaka, nu är vi på Solvalla här. Mm. Ja, spännande lopp där kanske bästa hästen har sämsta utgångsläget och eh, spår 12. Helt rätt analys. Eh, klart bästa hästen tror jag också, nummer 12, i Younger. och var grym sist. Eh, det smalbar bara till över upploppet, eh. så det är ju definitivt ett streck. Jag har ju jagat en häst hela vintern här, känns det som. Nummer 4, Inlav Meras, sitter väl i ledningen och snart sitter han där som vinnare också. Så den vill jag verkligen ha med. Sen var det lite roliga förändringar på 5, Pure fortune, med både bike och barfota fram i alla fall. Va? Mm. Det är också ja, en häst med hög kapacitet som fick ett lopp sist efter nästan ett halvårs frånvaro. Så den är också rolig. Det är väl mina tre jag vill ha med. Ja, In Love där som du säger, den var ute över fel distans senast, kort distans för att få lite rapphet i benen inför ett sånt här lopp. Och, och vad, vad är din erfarenhet kring det, att man går ut i ett liksom, snabblopp för att skapa lite mer speed i hästen? Liksom, hur, hur, hur snabbt kan man få effekt på sån grej man ja, gör? Ja, men det blir en urblåsare. Liksom. Det är som när ni kör idioten på fotbollsträningen. Mm. Att man liksom riktigt är snabba kortare, så det blir det. Det farliga kan vara också... Det kan ju vara att det slår åt andra hållet då, att, man, att de blir hetare nästa gång och blir för pigga av det. Så det men det känner ju en tränare. Och vill han då ge en ett lopp för att få lite snabbhet, då, då är, har det säkert slått väl ut. Ja, och jag ska nämna också eh, nummer åtta. Eh, Brilliant Sky, Björn Grop. Den slog ju rekord senast, fast den var tvåa. Gjorde ett jättebra lopp, har gjort två lopp i år och sett liksom, formstark ut båda loppen. Såklart dåligt utgångsläge, men det är också 11 procent och det här är en häst som liksom eh, som tål att göra lite så att eh, vid gardering tycker jag 11 procent är för lågt på den. Jag tycker nästan den ska vara mer spelad än en sån som nummer fem med även om det är jätteintressant med ändringar och så vidare på den hästen. Men så att 11 procent kontra den tycker jag absolut bor alltså båda ska sträckas. Det är inte det jag Nej. säger något annat, utan jag tycker det var intressant på bilden till the sky till 11 procent trots spår 8. Och så, ja. <laughs> nummer två, Niedele, måste ju också sträckas. Ja, absolut. Den har det. varit ute i hårda gäng och betrodd och vunnit och hoppat nu på slutet lite. Men nu är det väl runt om på den och det ska ju vara ett jätteplus. Ja, verkligen. Och går den så är det jätteintressant. Det är nästan så. Jag vet inte vad du säger om catch up 18 Jag tycker det är mycket på en sån som helst som kan bli fast på innespåret där och, och med, med startsnabba utanför. Det, låter, det är höga procent på en sån som Catch med Ja, ja det, är det. det är det. Det håller jag med om. Det, här kan, det, här, det händer ju nåt i detta loppet, så här gäller det ju vad man har råd med. Ja, här får man vara med. Här får man vara med och tömma börsen. behöver ja, man tömma börsen i V863, kallbordslopp på Bergsåker där Jörgen Westholm eh, åker upp med en stor favorit sex raka segrar och imponerar eh, verkligen varje start och eh, ja, ser bara bättre ut och bättre ut. Eh, vad säger du här om nummer ett, Gule Phantom? Känns det som en rolig spik? Är rolig och rolig. Den känns tråkig. Ja, det kan man säga. Tyvärr tror jag den vinner, men den känns inte rolig att spika. Alltså. Jag är ju väldigt inne på berg, buskablyg. Skulle inte den gå och barfota runt om nu? Jo, och galopperade i botten eh, bra eh, på platin Ja, japp, japp, och eh, ja, jag, vill, jag vill gardera. Jag vill gardera. Ja. Innan vi kommer, vi kommer komma dit senare. Men vi har ju en till stor favorit i omgången som är Reo Liljemans Admiral As som också går ut i en topphäst som går ut senare. Jag kommer prata om den senare. Men, men jag tycker absolut man inte, alltså, man får ju välja här någonstans. Man kan ju inte gå på båda de två i alla fall och jag vet inte vad du tror om Admiral As framöver här, men, men för mig det är en som jag kommer vilja gardera i alla fall. och, och Då tycker jag att Gulefantom är bättre att spika om man ska jämföra med de två. Men vi kan gardera båda också. Det har jag ingenting emot heller. Jag vill bara Aj, säga att om man välja mellan Admiral As och Gulefantom, då tycker jag att Gulefantom är mycket bättre spik på ett system. Jag har min spik i sista, så jag, ja, det är dina världsproblem. Ja, jag har också min spik i sista. <laughs> alltså, kan vi spika bara en denna veckan då? <laughs> Nej, vi får ju se. Den här veckan tänker jag vara först. <laughs> Okej. <Okay. laughs> Nej, men... Eh. Nej, men Vi plockar några här då till att börja med. Ja, det är ju... Jag såg Ulf som var uppe och trodde mycket på fem. Exakt. Nummer sex ska ju alltid... Jan-Olof Persson, den tar jag alltid med. Hon gick jättesnabbt sist mellan galopperna och så i ett, i ett bra lopp, så att säga. Så, det är väl de två jag kan nämna, fem och sex. Ja, jag tycker också med sju, där. Eh, Sten upp och barfota runt om på Norrlands skott. Alltså, det är Långskott 2%. Vi tycker att SD hade velat ta med det här loppet? <laughs> skott och Långskott. Ja, och du, få ta, du får ta med den. Jag hade velat ta med Pidin i det här loppet om han hade fått vara med. Så som det har sett. Varför är inte den med? Det här man spika ja, men, dem. Ja, men den kommer om en vecka. Eller ja, två. Det är bra. Vi har dem de favoritmarkerade på ATG. Flaggmarkerade. Flaggmarkerade, heter det, ja. ja. V86.4, långlopp 3140 meter voltstart. Eh, innan du får säga någonting om loppet... så... Jag har, 3140. Jag har allt det här annars. Ja, 3 140 meter, det är ju lite annorlunda distans. Det känns, min känsla är att man kör mycket mer på sommarhalvåret än man gör på vinterhalvåret, i alla fall. Och eh, det är lite... Loppen känns som att det finns två scenarion. Antingen så kör någon fram till ledningen och så blir det ett 2140-lopp av alltihopa för att man får bromsa bort alltihopa. Eller så är det liksom att någon häst bara är för bra och vinner. Alltså som liksom bara är för bra för passande distans och så vidare som liksom är överlägsen. Och det är min tänk på de här långa loppen, förutom då Harper's and Overs på eh, Elitloppshelgen där det alltid är spännande och rafflande. Men, men vad känner du kring de här 3140 loppar Jag tycker att det är. Det, ja. det, det, det som kan vara med de loppen är att de ofta blir tråkigare än vad man trodde innan. Så att säga. Ja. Man, man tror verkligen det att det ska bli enorma körningar och det finns elva olika scenarier. Sen blir det lite halvavslaget när det väl är dags. Ja. Så det håller jag med om. Det är, som du säger, skillnad med på när det är 15 hästar i toppform som alla kan vinna. Ja, men det, blir, för det är nästan heller om man hade ha 26-40 då. För då är det i alla fall någon som kanske vågar gå höra lite mer här, känns Alla rädda för distans. Eller... Alla har respekt för distansen och vill köra liksom på slutet. Så att, eh, då släpper man ofta fram de lite starkare och tuffare hästarna. Då får de enklare lopp än vad de hade fått på ett eh, 26-40, till exempel. Ja. Jag skulle egentligen kunna spika här, faktiskt, men jag... ja... Inte jag, jag har drag. Nej, det är bra att du har drag. Men min ja. klara, klara första häst, Golden Guard. Han är ju både van distans, van hårda gäng och nu då kom ut i ny regi och såg grymt fin ut. Vid seger sist, barfota runt om nu. Ja, det är väldigt mycket som talar för den. Ja, alltså får man 20 på den som det är just nu, då håller jag med dig, Robert. Det är absolut ja. första häst och klar, intressant spelvärde och spik och så vidare. Men jag tror inte man kommer få de här 20 Det känns som att många kommer gå på Golden Guard till slut ändå med tanke på hur de ser ut i årsdebuten. Barfota runt om, Zelmerlöw i vagnen och allt vad det heter. Så att, ja det är, det är Golden Comb. Ja, det är ju då alltså certainly. Ska ju med vid gardering. Det är en jättefin häst som får yep. tål distansen och så vidare kan få kan få liksom gå med. Men en, en häst som liksom har. Det eh, ah, den var betrodd på v Var det V7 de var ute på? Det är ju Krebas häst. Nummer ja, två, Boke, Boke Palema. Palema. Det var väl i vad heter det? Mästerk ja, Mästerkusken höll jag på säga, men SM eller den dagen. När ja, men, God körde. Det, ja, men precis. Goop i vagnen där, sen, ja, där senast och var ganska betrodd på V75. Eh, nu gick man senast ut eh, och fick vara ute i ett lopp där liksom, det blev helt fel. Det gick alldeles för sakta och Bokapulay är ju stark och rejäl häst. Och Kreba sa ju efter det loppet att man liksom hade det här loppet i fokus och sikte. Och man, körde. man ville inte gå framåt i det där loppet utan han fick ett snällt lopp. Nu är man ute i det här loppet, har ett bra utgångsläge, rycker skorna. Eh, det är en häst som jag verkligen vill hålla. Den kan till och med ta ledningen och eh, krävas i spets det, och, och som jag sa få, få köra sakta och så vidare. Och, aj, jag, jag vill ha med i Palema nummer 2 till 12 procent. Tycker också det är roligaste hästen på start. Ja, ja men vi har de tre till att börja med. Ja. Vi, vi kanske plockar med något med där så vidare sen. Men vi går till V865, eh, då kommer vi till Admiral As, stor favorit. Reus stjärna istället. De kanske förra året hade lite för höga förväntningar på sig. Levererade såklart någon gång, men, men det var mest frågetecken och lite ja, galopper och så vidare under året som, som gjorde att man aldrig fick grepp om andra alls riktigt. Man ska komma ihåg att senast det var årsdebut och banden överlägset förra året på bra sätt. Nu är det igen och Rejo låter uppåt, men 66% på, på V86. Visserligen är det inte motståndet stentufft, men det låter väl lite högt på en häst som har mycket humör. Ja, det låter högt för han kan ju fela. Däremot så, jag tror han vinner, men det, det bygger jag lite på en så pass duktig tränare som Rayo, liksom, och fått förbereda en hel, hel vinter nu. De här hästarna, de är ju, som jag sa i något program någon gång, de är ju... Huvudet vill tävla, kroppen är i 110-form, liksom, inga skavanker eller någonting. Så ofta så... Det är inte konstigt om de är jättebra i en årsdebut, de här hästarna med den höga kapaciteten. Då kan det nästan vara värre efter sju lopp liksom när det börjar bli lite småskavanke här och där att de då, då säger ifrån med en galopp. Men... Eh, nej, det... Är, jag håller med att procenten är väldigt hög på en som kan strula bort sig och kan hoppa och grejer, men... Eh, ja, jag tror nog faktiskt han vinner. Jag, jag tror den är... Så... Och lite bygger det också på att det är ju verkligen inte det värsta emot. Det är ju ingen med någon... Toppform precis, eh, om man nu ska räkna, Admiral Asklass. Nej, Admiral Asklass är det ju inte. Det är ju då eh, Pinto Bob, eh, Dwain Set och Weekend Fan som jag tycker är intressanta bakom då, 7, 8, 9. Pinto Bob som eh, kommer kunna sitta bra på det. Eh, Dwayne Sett som är vass på speed om det skulle komma ner. Och Weekend är eh, med amerikansk vagn den här gången. Men, men såklart att... Eh, nej, det är... Det är ju mycket som talar för Admiral Asin i här omgången, men också 66 och V86 jackpot. Alltså, som jag sa, då är jag hellre inne på att spika Westholms i, i Kallblåsloppet om man ska välja någon av de här två stora favoriterna. Men på dig låter det nästan som att Asin Asi är det första hästen av de två hästarna. Liksom. Ja, eller man ska det... välja en spik. Ja, det... ja, då väljer jag Admiral As för Kallblåsloppet. Ja, alltid ska vi vara oense. Japp. Yep. <laughs> det blir aldrig något program annars. Då blir det, monolo är det. Då blir det bara monolog. Ja. <laughs> eh, 789 vid garderingen Lämnade Admelas här för att vi <laughs> ja. går ihop det här till slut. Men vi hoppar till V866. Eh, ja, här kommer ju också en eh, favorit. Eh, Corazon, Corazon DB. <laughs> Tack, <tacka. laughs> Lopp i kroppen. Alltså... Hur vi, spi här... vi spikade sist. Ja, hur förlorade han den här gången? Han förlorade nog inte. Nej, precis. Alltså, han åkte 12 och 9 sist. Det var väldigt imponerande årsdebut. Det såg inte slut ut ens. Han... Nej, jag var jätteimponerad av mm. jag... I början när vi satte igång det här satt jag hemma och tänkte så här. Ja, men jag på att man kan spika, alltså vi har ju sett det flera gånger, att man kan spika någon betrodd eller så här, och det ändå ger bra pengar för att man ska ha med skrällarna i de andra loppen. Men jag vägrar ju spika Karasonde B, Admiral As och Kallblåsloppet och Karasonde B är min bästa spik av de tre. Och nu är vi inne på tre hästar här och då... Yep. har jag en spik till i sista också verkar det som. Så att ja. jag kanske garderar Admiral As istället, för Karasonde B är min första av de tre. Det är nog faktiskt min första med. Då, när jag säger min första, då pratar jag om Carlasson B, Admiral As och Westholm. Ja, men jag håller med. Det är nog min första av de tre som är roligast att spika. Ja, det håller jag med den om. Den är också. stabilast. Den har fått åstebuten avklarad. Den såg grym ut. Ja, och, den såg ut. Och på en grym tid på det sättet, 12-9. Liksom. Jag vet, man ska inte prata tiden men det var på vinterbana och och... Ja, Bra, då är vi överens om det i alla fall. Då hoppar vi vidare till V75... Nej, V7, V867. Eh, ja, 2140 volt. Eh, Miss Mighty, favorit eh, från springspår. Daniel är häst. Eh, ja, vad, vad gör vi här? Ja, <laughs> den ska ju egentligen vinna detta spets och slut, men det, det är ju ingen rolig take på loppet. Men den ska vara favorit i alla fall. Jag tror lite på två Vesteborazia och så tror jag på fyra Dorotea mil som var väldigt bra förra året. Kom ut nu efter vila också. Så två och fyra vill jag ha med i alla fall. Två. Fyra vill jag också lyfta upp. Jag tycker inte det här är någon spik. Jag tycker det är absolut givet att gå emot eller gå emot gardera det här loppet. Även om det är, såklart det är Miss Mighty från Springsborg. Men det, det känns som att det är några som kan öppna invändigt och eh, våldstaten. Eh, Ja, ah, det krävs att man prickar också och det är såklart vad kan göra. Uh, men det kan även Per äh, Linderoth göra med nummer sju Young mist, äh, Mistress som är kvick i benen och äh, Westholm har ju Grace's Candy på, på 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 20 meter tillägg. Äh, kommer den ut 편, be, bra? Det är barfota runt om denna gången. Eh, ja, och sen så har vi nummer ett Mulf Olsson upp i vagnen barfota runt om på Queer Queer Queen. Jag väntar, jag Queen Treasure. Tack, tack. Ja. Queen Treasure, eh, barfota runt om och att, att, att Det här tycker jag absolut ska garderas, det här loppet. Det, det, finns, nej, här får, det är inte ens tanken på att spika. Så. Nej, nej, men jag håller med där ett och jag håller verkligen med om tio. Det är ju van, tuffa V75-gäng och visst kanske bäst i ledningen, men det är ändå form av att varit igång i vinter nu och visat aktuell form på Grace Candy. Och eh, ja. jätteroligt med barfota runt om. Ja, innan jag skrollar vidare till V868 nu, så bara får du vara tyst. Och sen ska, vi på, ska, jag, så ska jag räkna till tre och så ska vi säga vem vi ska spika i det här loppet. Är du beredd? Ja. ja du, säger, du ska säga numret, inte hästens namn. Okej. Okay. Jag visar med fingrarna. Det är som sten, sax, sig. Ja, exakt. Ett, <laughs> två, tre. Ah! ah bra! <laughs> bra. Nej, men det måste vara stenklart. Tackar, tackar. <laughs> Nej, det måste vara stenklart. Vi pratade förut om Corazons åsterbut och nu pratar vi om Baloteliface. Vi hade ju Claes Sjöström med i programmet och han höll ju hästen högt, men kanske inte var riktigt inne på att det bara skulle smälla till som det gjorde i åstebuten. Eh, ja. Nej, han såg grym ut hästen. Jag kan inte se han förlora här. Det är ju så fall nummer fem, Realskott, som vi jag har jagat lite med. Men det är ju Dödens igen som sist. Det, ja. det är ju inte lätt liksom. Va? Och. Eh... Ja, men Claes lät, lät ju också väldigt oh. uppåt kring hästen Han tänker ju större lopp med den här hästen. Och, ja japp, det var där det vi och, och, och läste nu intervjun också. Han, han, när man läste intervjun så lät han lite så här smålu från så han, Det stod att liksom, vi ska sätta på ett band på ryckhuvan också. Eh, ja. eh, och liksom bara, bara att man inte säger att ja, vi kör med att Vi ska sätta snöre på ryckhuvan. Alltså man man, man, man läser mellan Han låter väldigt confident med, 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 och gillar verkligen den här hästen. och Det märkte vi i intervjun när han var här. Och nu med lopp i kroppen, perfekt utgångsläge. Just nu bara 44 procent, tycker jag. Ja, ja, jag. Jag håller med. Jag vet inte ja. om det var Berg som hade en rolig grej med det. Han han, han sa att vissa hästar, det räcker med att snöret hänger där om man rör det så ökar de bara på det. Liksom, de tror det, här Så Det är mycket ja. psykologi i det med. Ja, nej, nej, men äh, äh, grym årsdebut, äh, bäst spår, slog många av domarna senast äh, med krafter kvar. Så nej, det är en jättebra spik. Och som du säger, äh, vettig procent ändå nu. Ja, jag tycker det. Det jag gör nu lite snabbt är att jag hoppar till... Äh... V865 där. och klickar jag i då, som jag sa, Weekend Fund, Diamant Set och Pint och Bob. Eh, se om de kommer med där. Det är lite långsamt. Har du Så. råd med Global Adventure, Den kanske kör sig till ledningen. Ja, den får du med också. Du ja, med? Den, den har ju bra, högt kunnande. Jag vet inte vad som hände lite på slutet förra året, men, men nu har den fått två lopp i kroppen och den har ju hög, hög lägstanivå egentligen. Ja, och så här ser det ut nu då om man tittar på grundraden så att säga. Det kommer ju fyllas på lite hästar, men grundraden är så här att i V86 6, 6, spikar vi nummer två Corazon DB och i V86 8 spikar vi nummer två Ballotelle Face. Eh, jag tycker att vi, det är ett intressant. Det är ju som sagt och eh, fäller vi ja, båda i det här fallet, men en av eh, Westholms kallblods favoriter eller Admiral Ass så, så är det jätteintressant såklart och, och vi kan också utöka systemet lite när det närmar sig onsdag och kan fylla på med lite fler skrälla och så vidare. Men så här ser grundraden ut och jag tycker aj, min magkänsla kring den här onsdagen är verkligen bra. och Jag tycker att jag fick med mig bra känsla från lördagen när man Fick sätta lite drag och så vidare. Så att eh, Magkänslan är stark i, inför den här veckan. Och Dessutom har vi jackpot då både onsdag och lördag. Vad känner du, Robertsson? Håller med. Känns, och det är så jäkla roligt just V86. För Då sitter man och följer det och så tänker man favoritrad. Och sen smäller det i ett eller två lopp. Sen är det miljonutdelning helt plötsligt. Det krävs, ja. så, det krävs så lite, så lite liksom för att det ska skena iväg. Ja, så Det gär, gäller verkligen att hitta den där procenten som vinner. I ett, ett lopp brukar det vara en av dem. Mm. Sen ja, är det ju tyvärr, ju snabbare banor blir och allting, desto svårare är det för femprocentarna att göra sig gällande. Så, så illa är det ju tyvärr. Att det blir ju lättare för de bra hästarna att vara bra, så att säga. Ja, Nej, men spännande förutsättningar på onsdag. Andelarna är öppnade på klart.com eh, Gillar ni det ni ser och hör på, så Prenumerera jättegärna på den här knappen här nedanför så hjälper ni både oss och er själva att inte missa någonting här på kanalen. För det är som sagt, det kommer magasin hela tiden och eh, på torsdag kör vi igen v 75 spelning Så att, eh, ja, håll till godo och god spellycka denna lördag onsdag, så önskar vi stort lycka till. Ha det gött!